Så hur var din sommar? Superbra. Vi har solat, badat, rest utomlands. Vad gjorde du för något? Jo, men jag solade lite. Vad kul. Badade du något? Och badade jag. Duschade snarare. Okej, men reste du något då? Ja, men det gjorde jag. Jag reste mig från sängen för att gå och hämta mer snacks innan jag gick och la mig igen.